strålande väder. Nej, nu är det dags att gå ner i grottan. Så där då. Så vi ser här. Oj, fy fan, jag fick ett rövhål i ögat. Oj, jag är helt nyvaken. Klockan är 9. Jag brukar inte gå upp så tidigt, men det är börsen öppning nu, så att jag var tvungen att gå till källaren. Välkomna ska ni vara. Jag är lite nyvaken som ni ser. Det är tidigt. Tidig morgon i februari. Känns som det är typ april om man kollar ut. Men nu ska vi inte prata om väder och sån annan ytlig skit. Idag så får ni följa med helt enkelt. Vi börjar dagen här i källaren i min studio. Där vi ska kolla på börsstarten här nu klockan 9. Sen ska vi gå upp på grejer med köket och ni får hänga med. Så det blir ungefär så långt här planerar en svänget. Får vi se hur långt det kommer. Nu kommer det upp en... Det blir en live-sändning här med Fingerprints vd. På morgonen verkar det som då vet vi 9 om 3 minuter. Det är ganska svårt att avgöra hur fan den här kommer öppna eftersom orderdjupet är helt crazy här nu. Nej, den verkar öppna lågt då. Nu är klockan 9. Åh gud, än så länge har jag gått back 19 797 kronor idag. Det är svårt alltså. 20 000 minus än så länge ligger idag. Det är perfekt, det är gött som fan. Och kaffet är slut. Gärna om det. 21 000 minus idag, perfekt. Så där, nu har jag möte med Länsförsäkringar, skickade Petra och påminner mig om. Så nu måste jag dra iväg en sväng och vi ska kolla på en fastighet som ska försäkras. Och sen så ska vi greja lite i köket. Så det blir det. Jag var ju där! Ja, vad tycker ni om de här knopparna då? Tycker ni att det här matchar i varandra eller? Det är smussigt här nu, det är smussigt. Mycket damm och skit, det blir så när man håller på och renoverar. Oh.
Ni får det så jävla bra, så ses vi nästa video. Hej med er.